guldkund hos oss. Gå in på lfskaraborg.se och se hur mycket du kan spara. Dagen efter att IFK Skövde blev klart för elitseriespel ytterligare en säsong så är det vardag för Robert Lechte. Jag är hemma hos honom och Robert sitter här och ser till att sonen sköter sig, eller höll jag på att säga, blir lite friskare för att du är pappaledig eller barnledig just nu. Är det liksom en sån här skutt ifrån Lindesberg och så hem till vardagen? Nej, igår var det väl det. Jag var inte så väldigt pigg och glad i natt när vi kom hem här. Så. Nej, det har blivit få timmar sömn och ja, få hemma här på förmiddagen och ta hand om honom så han får kurera sig. Så det blev inte något sånt där stort firande över att nu äntligen det var klart? Nej, igår blev det inte. Vi får skjuta lite på framtiden här och hitta någon dag och datum som kan passa allihopa. Det är ju inte så många som ska upp här i tid idag och jobba, studera. Så det går inte att ha. Det måste man ta hänsyn till också. Men det var ju en fantastisk match. Vi var ju många som inte hade möjlighet att åka med till Lindesberg och se det här. Så du måste lotsa oss igenom det här. Första halvlek var jämn och stedhorn, det verkade så. Ja, det var väl lite smågrinigt. Domarna tar väl några märkliga utvisningar och ja, det är mycket vilja hos bägge lagarna och då några spelare tappade lite grann. Som tur var så höll vi oss kallare än vad de gjorde i alla fall och ja, det var jämnt det första och sen får de en bra start på andra halvlek. Ser väl väldigt mörkt ut nästan till hela andra halvlek. Det är ju sista 7-8 minuterna. Vi chansar lite, får lite marginaler med oss och går verkligen all in sista här och ja, allt går våran väg. Ja, för att när det står 19-24 då känns det ju som att nu är det kört. Nu är enda chansen att det blir en femte match hemma på torsdag. Och så händer det här 8-1 på 7-8 minuter. Hur förklarar du det? Nej, det är sån handbollen är. Det vänder fort och ja, men alltså, de tar någon dum utvisning. Vi, som sagt, vi har bra utdelning på allt vi gör och ja, då går det snabbt och sen de får väl blir väl lite krampaktiga och får väl lite panik också. Ja, lyckas inte. De tar en del dumma avslut också, så det är tur att vi är på tårna där och klarar av att straffa dem. Du säger dumma avslut. Jag som hörde på webbradion hörde att Lechte gjorde några fantastiska räddningar på slutet. Var de fantastiska eller var det dåliga skott? Nej, några var väl väldigt bra. Sen var väl några ganska enkla också. Via täck och sådär som är lite chansart och avslut. Kanske inte de bästa lägena de tar. Men alltså, de vill mycket också. Och, ja, då kommer det lite sådana avslut in emellan och är man inte på tårna då får de det med sig. Nu var vi verkligen där både med täck och målsräddningar och ja, kan omsätta det i snabb spelvändning. Du, för egen del så var väl det här då din sista match i IFK-tröjan i IF på målet. Var det ett bra avslut för egen del tycker du? Ja, det tycker jag. Med tanke på förutsättningarna så var det bästa tänkbara avslutet. Det var det självklart. Sen har man kanske alltid drömt om att kunna avsluta i ett slutspel eller något sånt där. Men ja, situationen har varit som den har varit. Så det är inte så mycket att orda om. Utan, ja, vi lyckades säkra kontraktet och det är klart. Det hade varit så jobbigt att sitta här idag om vi hade åkt ur. Usch ja. Men du, för egen del nu då, nu väntar andra utmaningar i livet. Det har pratats om att Robert Lechte är en IFK-are. Vi kommer att få se dig mer i olika sammanhang även om det inte blir mellan målstolparna. Ja, det hoppas jag. Sen är det alltid om tid och sådär när det kan passa. Men vi får se vad som händer. Jag är öppen för att diskutera med föreningen vad som kan finnas möjligheter att jobba med här framöver. Och så får vi se om det kan passa ihop med jobb och familj och den biten där. Så får vi ta det därefter. För att det är ju ingen som har sagt
tack och hej till Robert Lechten. Och jag förstår att det kommer att bli så att du bara får en blomsterkrast när säsongen börjar, den nya elitseriesäsongen till hösten. Och kanske då att du redan då har en annan funktion i föreningen. Det är mycket möjligt att det blir så. Det får vi se. Tack för insatsen igår i alla fall. Tack själv.